Tack till den som tog med sig blommor. Och tack till alla ni som kom hit. Åh herregud. Ja, tack ska ni ha. Nu vill jag att ni går till baren och så kör vi ett tag till tillsammans, eller hur? För nu vet ni att vi har någonting gemensamt i alla fall i den här splittrade tiden vi lever i. Nej! Tack för idag! Älskade vänner! Det är Big Fish från Uppsala. Kommer alltid att vara det.